äta trollkarlen någonstans? Hur skulle jag kunna göra det? Det här magra magikersvinet stänger ju hela tiden in mig i lådan. Att de inte kan använda flampulver som vanligt folk. Ja. Men hur går det med den där uppkäftiga jäkla skallen egentligen? Du, alltså inte den här Darion med... den vise. Honom har jag minsann pratat med. Yes. Och han har lovat på heder och samvete att han icke ska brusa upp så där och slänga besvärjelser omkring sig. Var det inte exakt det du sa förut? Men vi måste ge honom en chans till. Jag vet inte, jag tycker vi ska hugga huvudet av honom. Det är redan gjort. Nej,